Ja. Tove Söderlund. 207. Leo Filipstal. 207. 1. En otrolig ensamhet och en sorg över att inte vara ihågkommen eller att inte höra till. En kommentar till verkligen hur det här utanförskapet och ensamheten känns ända in i märgen. Det är ett verk som heter Det finns inga brott i hjärtat. Och det är Valeria Arakovic som har gjort den. För mig handlar det här väldigt mycket om att vi faktiskt alla människor, oavsett våra mindre bra sidor eller våra tillkortakommande på något sätt, så har vi alla ett inre och en väldigt varm kärna inom oss. Och alla människor har någonting som är väldigt vackert och väldigt fint. Och det tror jag är väldigt viktigt att vi på något sätt kommer ihåg när tråkiga saker händer runt omkring oss. Jag drivs av den övertygelsen också att alla människor kan förändras. Alla kan hitta de där goda sidorna inom sig själva. Nu skulle jag vilja att vi tittar närmare på den här målningen. Och är målad av Raida Al-Khamesi. Här någonstans tycker jag, nu börjar vi bli hoppfulla. Här ser vi faktiskt det som... Vi ser en människa som skålar mot solen. Ensam i den stora rymden, men som blickar mot den här ljuspunkten och skålar mot solen. Solen som är livgivande och hoppfull och får oss att liksom slappna av, släppa ner axlarna. Och ja, för mig är det här att blicka mot ljuset. Jag tycker väldigt mycket om titeln på den här talen också. Tjena solen. Den här målningen heter Connection Error. Och jag tror att väldigt många här känner till symbolen. Vad kan det vara för någonting? Är det någon som... Yes. Facebook, naturligtvis. Facebook är en gemenskap på sitt sätt. En världsomfattande gemenskap. Här är, tycker jag att mig ser jorden och någon sorts gemenskap. En längtan efter gemenskap. En gemenskap som där man kan träffas. Inte som vi gör idag. Vi står här i samma rum. Man träffas fysiskt. Utan det här är en annan typ av gemenskap. Men titeln på verket, Connection Error, tycker jag också är en kommentar. En lite kritisk kommentar kanske. Eller en frågasättande kommentar kring den här typen av mötesplatser kanske. Räcker det till att träffas bara via nätet? Eller är det så att vi behöver träffas och ha en sorts gemenskap i det fysiska också? Jag vet inte. Jag har inget svar på den frågan. Det är någonting att tänka på, tänker jag. Och kanske är det så att Facebook täcker upp ett behov av oss att på något sätt träffas och vara tillsammans. Vi går vidare. Ja, nu är vi inne på det här. Nu börjar vi lämna ensamheten, den ni är med på. Och gå in i det här med att vi faktiskt är tillsammans på ett eller annat sätt. Att vi har den här jorden, vi är många på denna jord. Och vi är på något sätt delade. Så vi går vidare till den här målningen som heter Homo sapiens. Och den är målad av Olivia Gintze. Här förstår ni. Här ser vi människor från olika delar av världen. Men också i olika tider. Under den tiden som vi har funnits på denna jord så kan man säga att det är både historiska förebilder. Väldigt många av dem. Historiska förebilder men också samtida förebilder. Det jag tycker är intressant med den här målningen är att det här är blandat med en del väldigt kända människor. Och sen så har vi porträtt av, som jag då tolkar eller läser in, de här vardagshjältarna. Så tänker jag.
att det finns människor i vår vardag som också gör avgörande avtryck hos oss själva. Så för mig så läser jag in det. Och det här visar så också den mångfald av människor som faktiskt finns på vår jord. Det är urspännande tycker jag. Här har vi nästa verk. Det här är ett verk som heter We Are All The Same. Den är målad av August Sunemark. Ja, det är ju väldigt mycket som också som vi är väldigt lika på. Mycket som vi är olika på, men också väldigt mycket som vi är lika på. Och här igår kväll när jag fastnade för den här målningen så tänkte jag att någonting som för mig är en kommentar här, det är också den sorts Stockholmsmin tycker jag. Det här, att man på något sätt är, det händer väldigt mycket där inne. Man är, många olika uttryck och intryck, men någonstans så för mig är det här en kommentar att, till det här lite mer kanske avstängda och lite blasé, och det tycker jag är intressant. Jag tycker att konstnären här har fångat det uttrycket faktiskt på ett väldigt fint sätt. Jag skulle vilja att vi tittar på den här tavlan som heter Flockmannen, Fredrik Sundström. Det här är ju intressant också med flocken och djur och hundar i det här fallet, tänker jag, om det nu är en varg eller det, lever ju i flock, men det gör ju faktiskt vi människor också. Jag tycker det här ger också en kommentar till det här att vi behöver ett sammanhang på ett eller annat sätt. Isabel Scharfstein har gjort en målning som heter Vem där? Det tog ett tag för mig att se vad det var på den här målningen. Men tittar man väldigt nära så, och länge, så ser man ju faktiskt att det är tre personer bakifrån. Och det här är också någonting som fångar mig väldigt mycket, att det kan ju vara så med oss människor att vi inte riktigt är säkra på vad vi ser eller vem vi har framför oss, men det är otroligt viktigt att ha en nyfikenhet inför andra människor och faktiskt ta sig tid att titta och betrakta och också våga ta reda på vad som finns där inom var och en. Det är Jakob Werne som har gjort ett verk som heter Allas kaviar. Och det här tycker jag är, här landar vi just i vad det faktiskt handlar om, och som jag tycker är väldigt underbart, att den här önskan och viljan att vara tillsammans och att på något sätt dela upplevelser, dela intryck och dela med varandra olika, allt det vi är med om, allt det vi är. Och den avslutar ju på ett minst lika fint sätt som Allas kaviar, just det här som jag pratar om. Det här är Jesper Andersen som har gjort en tavla som heter Tillsammans. Och den beskriver för mig hur otroligt vackra de här färgerna blir i kontrast och i förhållande till varandra. Återigen, hur viktigt det är att med olikheter, hur viktigt det är att få vara den man är. Men hur fantastiskt vackert det blir. När vi blir en helhet och när vi omger oss av varandra.